osäker på om det var träffat, ta 30 onödigt. Det är bara respawnen sen. Mer action. Ja. Men jag tänkte börja med att vi diskuterar igenom lite svenska spelläge. Vi kommer att få olika ståndpunkter. Så ja. Full koll. Dörren och skydda ryggen. Jag lämnar er nu. Ja. Vi går runt andra hållet. Ja, precis innanför dörren där. Ja. Precis innanför. Nej, jag kommer fan in här. Fan, kör vad fan ska vi ta vägen? Är de här eller? Jag har tagit den. Vart nu? Ute. Lever ni? Precis i gången där. Okej. Försök förbi mig. De kommer kasta granat in där. Nej, de är inte. Träffade du mig tror du? Ja. Träff. Dörr kommer här. Titta. Never on the dance floor.
floor, always with my bros. Do that bro man stance if you're sporting road clothes. Never on the dance floor, always with my bros. Just another bro man's come enjoy the show. Never on the dance floor, always with my bros. Do that bro man stance if you're sporting road clothes. Never on the dance floor, always with my bros. Just another bro man's come enjoy the show. I got 20. Oh, now you fucked up. Träff! Upp, träff! Ja. Ja, upp till 2 minuter om det inte är någon där. Vad är ytterpipa för dig? Det är den svarta här. Den sitter fast? Eller med den lilla du skruvar på? Nej, det är långa rör. Ja, det är ju inte ytterpipa för mig. För på karbinen, då har du ju en sån här du skruvar på. Ja. På ryggen på den. Vad fan? Och sen drog ni bara? Nej, sköt dem, så sköt de ut oss. Ja. Håller du på att räkna ut eller? Ja. Jag är uppe i 100 nu. Nej, jag räknar inte. Jag fyller på lite kul. Kan man gå runt? Jag vet inte. Kan man gå runt? Vi tar oss här, så går vi runt. Va? Vi går här så försöker vi ta en bakifrån. Okej. Inte min läst. Ja, men inte avspärr. Vet du hur man kommer på den här sidan? Den är upp och runt. Är det långt? Där. Han är längst till höger. Det är så många, vi borde bara pressa den. Ja. Den är tung som fan. Där.
Kan man gå in här? Man kan inte. Kan man gå in där? Nej. Vi kan träffa den. Ser du hur mycket lys det här nere? Ser ut som en liten stjärnhimmel. Nu tror jag. Träff! Träffat! Oh, träff igen! Har du Cigarr?